Är det igång nu? Men det rullar nu. Kolla. Va? Det ska det lysa? Ja. Pipa det. Pipa? Nej. Ja. Men, ja, det, men det här kan ni klippa bort sen. Ja. Du klipper det här då så kan vi skicka det här till tränaren. En liten... Ja. Ja. Just där. Ja, så precis. Jag har ju köpt en keps till början. Eller köpt, man kan köpa de här nu så, men det, vi har ju fått den här idag. Eftersom du, ja. Så. Lightnings. En av de mest lovande Lightnings genom alla tider var det någon som sa nu när jag var på Ica. Jag var med i Ja, men nu, han tydde i alla fall att du var på G. Du kan inte lyssna så mycket vad folk säger egentligen. Du är jävligt duktig du är i början.